Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Jag har gjort en sån här på min gamla kanal som är borttagen, som jag kämpade för nästan 3 år sedan med 100 prenumeranter. Så jag kommer inte redigera någon videos. Alltså de här videosarna känner jag liksom att man inte behöver redigera något på. Ni förstår säkert vad jag menar. Minska humor kommenterade lite saker om att jag skulle reagera på grannen Måns nya musikvideo. Men jag tänker så här. Jag behöver lite mera klipp. Svenska klipp. På min YouTube-kanal. Så jag tänker att jag ska göra bara grannen Måns musikvideos och bara reagera till dem. Och sådär. För jag tänker, ja, det kan liksom vara nice. Så, nu kör vi. Alltså, har du hört något från Måns eller? Nej, jag var inte. Han blev så känd, då ser ingen igen alltså. Svarar jag aldrig. Måns, har du blivit artist? Mm. Hur blev du det? Jag gjorde en egen låt. Har du gjort en egen låt? Du var ju med. Ja just det, jag var ju med. Mys i bakgrunden. Och så kunde man höra lite så här bakgrundsbitet och det är lite coolt tycker jag. Han teleporterar till sig upp på taket. Såg ni hur det gör? Vänta, ni ska få se. Vänta, vad fan? Kolla nu här. Han gav mig ett första, jag tog illa utan, nu har jag följare, bara och brudar, grannen. Kolla! Det där är inget liksom som jag har lagt märke till, men han har en mobil i videon. Bra. Ja, han känner sig som en av alla gudar. Ja, men jag tror att spolade lite för långt tillbaka, så jag tror jag var här. Men ja, då vet jag, du känner dig som en av alla gudar. Det finns en gud i vägen. Jag vet inte vad han heter, men många tror att han heter Abraham, eller vad han heter. Vem vet, grannen Måns kan vara nya guden. Vem vet, ingen får veta. Vi kommer aldrig få veta. Aldrig, bara grannen Måns vet. Bara drömmer om, ge mig en follow, skicka spons. Jag åker limousine och spanar budar. Jag känner mig som en av alla gudar. Det så jag lever nu när jag är rik och... Wow, vänta. Vänta, hur många hundra lappar är det? Wow, det är två, det är 300 lappar och... Han kallar sig rik. Jag har 16 gånger mer pengar minst än vad han har. Tror jag i alla fall. Jag vill inte att ni ska få något hat att räkna ut gärna. Kan jag 100 gånger 16 lika med 40. Eller i och för sig, jag har 4800. Jag har faktiskt mer än det. Jag tror jag har typ 8000. Men då, vi behöver inte räkna mina pengar nu. Du, borsta tängerna förresten, kolla här. Kolla, borsta tängerna, du har ju en massa skit här.
Och de här håren, man kan väl raka bort dem. Jag tänker, ja, jag menar ni raka, nej. Men det här i alla fall, det är en massa smuts här. Jag tror du behöver tvätta bort det här musikvideon. Det här liksom inte, nej. Som är hit och dit, 20, 30, 100 mil. Du åker i vanlig bil och jag rullar i limousin. Vad de gör. Nej, men jag tror faktiskt att de försöker spela coola. Nej, men det jag tänkte säga är, förstå hur konstigt det hade varit och liksom stå och dansa och göra massa konstiga tricks till ingen musik. Gud vad jag hade undrat då. Jag hade undrat jättemycket vad är det de dansar till. Ja, det var en meme i vår skola typ lika efter den här låten kom. Att man sa, åker och handla, eller hoppla ponken, åker och handla på donken, 20 kis och cola, 20 glas och skola eller något sånt där. Ja, jag hade rätt. Ge mig ditt kort. Så jävla bra. Jag vill ha glass. Nej. Jag är artist. Okej. Okay. Bättre än dig. Nej. Jag åker limousin och spanar brudar. Jag känner mig som en av alla gudar. Det så jag lever nu när jag är rik och känd. Bara 9 år och redan en legend. Jag kan ta mig hit och dit. Hallå! Mikael! Han har inte borstat händerna. Han har inte borstat händerna. Nej! Vad ska det bli för video då? Det är 100 mil. Det är vanlig bil och jag rullar i limousin. Ja! Ett helt tomt stall. Bara han. Och han bara dan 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 dan. Såg ni vad han gjorde? Och det här movet som man gör nu känns ju som någon gammal så här 60 eller 70-åring som liksom inte kan dansa och ska försöka göra något bra. Kolla nu. Det där se inte det där ut som ett sånt där move. Gör ni inte? Det tycker jag väldigt mycket. Jag åker limousin och spanar brudar. Jag känner mig som en av alla gudar. Det här är min favorit. Alltså inte den här delen, men mer åt hit är min, är en utav min favoritdel. Alltså nu. Okej. Jag kommer säga rik och känd. Vi ska se här. 1, 2, 3. Nej, vad händer nu? 1, 2, 3, 4, 5. 700 lappar! 700! Ja, så jag tänker bara för att jag har någon konstig ulljacka från Jocky Boys hår som är lite extra upprenat och fräsch med en jeansjacka som plus en skjorta med någon konstig Chris Whippet tröja eller t-shirt eller vad det är under den där som ja, eller något sånt där i alla fall. Med ett fake Gucci-halsband. Och några konstiga
billampor, glas, billampsglasögon, någonting, och för att jag har kepsen som en jävla idiot. Perfekt. Ja, kolla! Flyg, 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 det är svårt man kan se. Wow, flyg, det är svårt man kan se. Wow. Perfekt. Dreamer. Eller nej, du står i San Diego här. Gött kult, eller? Eller jag kan inte tycka mig hur. Grannen Måns. Grannen Måns. Ja, så är det i alla fall. Glöm inte gilla videon, glöm inte tumma upp heller. Glöm inte prenumerera, subscribera. Likea upp eller tummelja upp videon och klicka på notifikationsklockan. Så får vi höras i nästa video. Daily upload i en vecka eller mer eller mindre. Varje dag klockan 3. Perfekt. Eller andra krigen, men jag tror det kommer bli klockan 3. Japp, vi hörs sen. Hej då.